Tja, då var det Gretchen här och... Showslinka nummer ett. Ja, och vi sitter här då i en hyllning till Jenny Silver, för jag har rött hår som ni ser och showslinkan har... Jag har klätt mig i silver och jag har en liten tiara. Mm. Det är bara för din skull, Jenny, jag vet ju att du ser på detta. Precis, därför att vi vill verkligen visa att vi tyckte du var bäst i lördags, även om inte alla andra tyckte att kanske du var näst bäst, så tyckte vi att du var bäst. Mm. Men varför sitter vi här? Vi vill ju faktiskt promota att ni inte ska glömma att kolla bloggen dagligen, för att vill ni hålla er uppdaterade om vad som är ute, vad som är inne, vad som gäller i Mello 2011. Så this is the place to be. Visst är det det? Vi finns ju där för er skull, mer än för vår egen skull, vilket för oss är ganska ovanligt. Så vi kan säga så här att från och med nu och kanske 200 veckor framöver tror jag det är, så kommer vi varje lördag klockan 8 och live-vlogga ifrån Mello. Och som sagt så finns det dagliga inlägg och sånt där. Så att missa inte det. Det är bara det vi vill säga till dig. Och så vill vi ju säga... Tja tja! Tja tja!